I förra avsnittet av Paradiset tyckte Strulle att det här var Paradiset 2. Men det tyckte inte Lena. Hon tyckte att det här var riktiga Paradiset. Eller Paradiset 2. Det här är mer paradis än att gå till jobbet. Strulle berättade om hur det gick i skolan när han var liten. Nej, jag gick i skolan då skulle bli avstängd i skolan på jobbet. We will stay together. I kvällens avsnitt åker vi hem. Det blir ändå en åktur till Liseberg också. Var är vi nu då? Ja, Liseberg igen. Ja, och du vann. Det blir en storytime också. Så var beredda, för nu är det sista avsnittet av Paradiset. Den här färgen? Ja. Den såg vi i Pelle tyckte om den. Han vill lacka den där i den färgen. Nu ska vi in och handla bil. Man vet inte. Ja, man hade visst det. Man vet inte. Nej, det är det sånt. Nu blir det en liten storytime om vad som precis hände i affären. Jo, Strulle han skulle köpa mjölk. På mjölken så står det färsk mjölk. Och då som vanligt så säger han något så här lite konstigt. Och då är det en gubbe som står där bredvid och tittar på. Och han tror ju att Strulle pratar med honom så han försöker lyssna med oss. Sen insåg ju han att Strulle lät lite annorlunda när han pratade om mjölken. Så han tyckte det var skitkonstigt det där. Men Strulle han gjorde ju bara till sig såklart. Men det fattade inte han. Efter det så går han bara ifrån. Som att han inte ens har mött på oss. Det såg ju så dumt ut. Och jo, det Strulle säger är att det står ju färsk mjölk på mjölken. Och då säger han så här: varför, när det är färsk mjölk, luras de nu? Det kan inte vara färsk mjölk hela tiden. Den här mjölken kan ju ha stått där i ett år. Vad händer då? Det är väl inte färsk? Ja, ni kan bara föreställa er hur dumt det såg ut. Nu fortsätter videon. Tar en boa flära nu just nu. Ja, dritt mjölk. Boa flära mjölk. Kom mat. Mat. Mm, är det gräs? Ja. Det köpa. Det äter vi aldrig hemma. Ja, men det är sånt där som brukar komma. Green garlic. Vandrar. Grattis. Ja. Åh, hej. En vanlig dag i köket. Ja, precis. Jag diskar, Pelle lagar mat. Ja, vad gott. Ja, hej då då. Hej då, ses sen. Hej då, Strulle. Hej då. Så där är gott tycker jag, när det är så tunga. Ja. Har du fläskat bättre? Cause if tomorrow brings something good, tonight I do it all for love. I do it all for love. If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love. I do it all for love. All for love.
Nej, vänta, du får börja med. Nu äntligen har det kommit en ny säsong av Zinkgruvans original.